Då var jag tillbaka i Oslettfors hemma hos Kerstin. Vi var ju hos Kerstin för ett par veckor sedan då hon lärde oss att göra vår egen bokashi. Och när vi var här då lovade Kerstin även oss att hon skulle visa på hur vi kan komma igång med vår odling på ett enkelt sätt. Så därför är jag här. Mm. Välkommen tillbaks. Tack så mycket. Mm. Jag har ju kommit tillbaka också till Oslettfors på en dag som är fantastiskt vårig och varm och skön. Solen strålar och vårfåglarna kvittrar. Så jag tänker att det kan ju inte bli något annat än bra det här. Nej, och nu ska vi försöka titta på hur man enkelt kan komma igång med enkelodling. Mm. Mm. Det låter bra. Då kör vi! Ja, här har vi lite grejer. Jord ser ut som. Mm. Lite fröer. Och vad är det här? Ja, det här är ett litet miniväxthus som jag har försått lite grann i. Det har inte kommit upp någonting än. Men det ska vi väl hoppas att det gör. Sen så har jag en liten plastlåda här med som det har varit en ljusslinga i som jag har gjort ett litet miniväxthus av. Ja. Det har inte heller grott än men det kommer säkert. För de här fröna satte jag bara för någon dag sedan. Snacka om återbruk. Ja men också sen gillar jag ju det där enkla. Ja. Och använda det som man har. Du vet sådana här vindruvstråg till exempel. De är ju perfekta som små växthus, miniväxthus. Okej. Okay. Så man kan ta vad man har. Bra tips. Mm. Men du, för att komma igång nu då. Ja. Vad behöver man? Då behöver man ju jord. Och frö. Och så sen något kärl då. Mm. Och har man balkong så kanske man nöjer sig med en liten kruka. Har man en trädgård så kan man ta pallkragar som vi har här i bakgrunden också. Och starta upp med. Ja. Mm. Finns det något annat sätt då? Eller något annat att odla i? Ja, du kan ju faktiskt odla direkt i säcken. I säcken? Ja, precis. Hur då? Ja, jordgubbsplanter. Det kan du ju köpa hos plantskolan. Och då kan du bara snitta upp så här i jordsäcken. Sådär. Och plantera jordgubbsplantan här i. Jaha, sticker du ner den? Ja, sticker ner jordgubbsplantan då. För då har du ju lite rötter på den när du tar ur den krukan. Okay. Så kan du göra 4 jordgubbsplanter i en sån här säck. Nej. Eller om du vill sätta potatis till midsommar så vänder du på säcken, öppnar den. Och planterar i en... Jag har ju någon sån här köpepotatis som du har grott på här. Precis. Så, kör vi ner den. Nu är det väl kanske bäst om en sätt potatis, men sådär. Och sen om inte man gillar den här påsen så kan man ju bara ta och stoppa den i någon snyggare kassa eller sådär. Sådär, då kanske du har potatis till midsommar. Gud, vad häftigt. Mm. Men du, hur mycket ska en sån här gro då? Ja, för den här har ju du växt en hel del på. Ja, precis. Den där har jag låtit ligga i fönstret länge. Så att, hur lång tid är det länge då? Ja... Det där har legat flera veckor. Men ja. Det räcker ju alltså att du får ett sånt här litet öga som blommar ut här på sidan. Så har du ju en sätt potatis. Häftigt. Mm. Kul. Ja, men då tycker jag att vi sätter igång och... Fyller krukan. Fyller krukan. Absolut, det gör vi. Då har alltså vi fyllt krukan med trädgårdsavfall och så jord uppe på. Mm. Vad är nästa steg? Ja, nu ska vi så lite i den här och i den här krukan så den här kommer jag ställa på altanen i närheten av köksingången så att jag kommer att så spenat i den här. Åh, vad härligt. Ja, jag sår en sort som heter Nores och då strösslar jag bara ut spenatfröerna så här. Är spenat enkelt att odla? Det är jättelätt att odla. Ja. Det är, och sen är det en fantastisk bladgrönsak som går att använda. Från att den är mycket späda skott. Ja. Och så har jag bara på lite jord så här toppar. Ja,
Jag vet inte hur många påsar bladspenat jag gör av med på ett år, kan jag säga. Precis. Och det som är roligt med spenaten, det är att du kan så den så fort att det går att bruka jorden på våren. Och du kan så den i omgångar. Ända från att liksom du kommer, kärlen går ur så du kan så. För den tår frost. Det är fröet tår frost. Så den kan du så, börja så tidigt. Vinterså till och med, medan det är snö kvar. Okej. Okay. Spännande. Ja, och den kan du så nyså ända fram i juni så får du flera skördar på säsongen. Ja, mm. Väldigt, väldigt bra. Men ja, precis. Nu är ju det här i kruka. Vad sår du i dina pallkragar? Ja, det är lite blandat. Jag gillar ju bönor och ärtor och morötter. Och även liksom bladsallad, persilja, dill. Vanliga grönsaker som man använder mycket av hela säsongen. För dillen och persiljan och bönorna, det kan man ju förvälla och frysa. Så det gillar jag liksom att kunna lägga i frysen och använda hela säsongen sen. Och nu hade du lite persilja som vi skulle så. Ja, det ska vi så i pallkrage. Toppen. Så. Är det någonting speciellt man ska tänka på när man odlar i pallkrage jämfört med i kruka? Ja, jag tycker att när man startar upp så ska man tänka på att ha någonting i botten. Och botta med några tidningar eller någon säck eller något sånt där i botten för att förhindra ogräs. Men sen då så krattar jag ihop fjolårsgräs och löv och grejer och grundar mig i botten. Och sen fyller jag på med bokashi om jag har då och sen vanlig jord. Och har jag bokashi då ska jag tänka på att jag ska vänta 2 veckor innan jag sår. Men annars är det okej att börja så nu. Så i den här pallkragen där har vi bara fyllt utan bokashi. Så här kan vi så direkt. Okej. Men du, det är ju lite större yta här än vad det är i en kruka. Ja. Hur många olika sorter kan man så? Eller kan man odla i en pallkrage? Ja, det beror ju lite grann på vad man väljer att så för någonting. Sår du potatis, då kanske du ska nöja dig med att så 6-8 potatisar i en pallkrage för att de ska få utrymme att växa. Men när det är morötter, dill och persilja, då kan du ha flera sorter. Och titta på påsen och läs där hur... Ja, vad som står beskrivet på exakt. Påsen. Exakt. Hur mycket utrymme de behöver. Ja, precis. Och så jag skulle säga. Ja. Så då kanske man kan så 2 rader morötter, lite persilja. Och sen kanske man ska tänka på då vad det är för höjd på grönsakerna som kommer upp då. Så att man kanske inte så sockerärtor som kommer att slingra sig upp i mitten så här. Och så någonting annat på sidan, utan man tänker till lite grann. För det står också på påsen hur höga olika växtligheter blir. Okej. Men jag tänker på de här. För vissa, nu ser jag på dina pallkragar att du har 2 stycken kragar på varann. Är det man ska sträva efter att ha eller går det bra att bara ha en? Ja, det går alldeles utmärkt att bara ha en. Det jag skulle tipsa om man vill sätta potatis, det är ju att man kör 2. Eftersom det är en gröda som växer neråt, lika som morötter, ja men allt som växer neråt, där du har själva grönsaken i jorden, då behöver de kanske lite mer utrymme. Precis. Jag har valt att ha 2 av praktiska skäl, för att det är skonsamt mot ryggen när man ska rensa och sådär. Så att... Ja. 2 alternativ 3 då. Och då är det ju viktigt att fylla upp med annat i botten för att inte behöva så mycket jord. Ja, okej. Men här blir det nu persilja. Här kommer det bli persilja, lite dill och lite sådana saker. Ja. Lite ört. Grönt. Ja, mysigt. Ja. Då har jag och Kerstin hittat oss en varsin stol här i eftermiddagssolen där vi sitter och tar igen oss efter ett mycket hårt odlingspass i trädgården. Nej, skämt åsido. Det är... Jag har varit lite brydd nu om du tyckte att det där var hårt arbete. Jag har ju aldrig odlat tidigare. Nej. Nej, men det har väl gått bra idag? Ja, men absolut. Ja, vad har vi gjort för någonting? Vi har sått spenat i en kruka som vi ställde i ordning med lite... Gamla löv och gammalt gräs från förra året och jord. Och så sådde vi spenaten direkt i den. Och sen så kikade vi ju på hur man kommer igång och odlar lite enkelt i en pallkrage. Och i den så planterade vi persilja. Det här bandet, såbandet, hur funkar det? Nu ska vi se. Det är så att det är tunt, liksom som ett tunt hushållspapper. Och där liksom fröna sitter. Man tror kanske att man kan se dem igenom här nu när det är så soligt. Ser du? Ja. Och då sitter fröna på lagom avstånd ifrån varandra. Så att man lägger ner den här jorden, fyller på med jord och vattnar. Och så slipper man den här första gallringen. Latmanssåning. Latmanssåning, ja det är bra. Såning på alla ambitionsnivåer.
Du, är det någonting annat som du skulle vilja tipsa om så här avslutningsvis? Nej, men gör det enkelt. Ja. Det är nog min grej, tror jag. Liksom. Eftersom jag själv är lat så försöker jag ju hitta smarta, snabba lösningar till allting och inte så krångligt. Och är man sugen att prova så tycker jag säcken och jordgubbsplanter eller smultronplanter kan vara en jättebra grej att börja med. Ja, det var ju verkligen enkelt och roligt. Mm. Ja. Men det känns ju också som att bara odla i kruka är väldigt enkelt. Ja, men precis. Ja. Och sen odla sånt där som man tycker om och som man vill äta, som du som gillar spenat. Mm. Så mycket spenat. Precis. Och får du överskott så kan du ju frysa liksom. Ja, precis. Istället för att köpa de där påsarna på Ica. Ja, men eller hur? Ja. Ja, men vad kul. Tack så mycket. Mm. Jag är bara lite nyfiken på varför du, eller hur du liksom kom igång med odling från början. Ja, det tror jag är liksom ända sen jag var liten. Jag har haft en mormor och morfar som har varit väldigt intresserad av odling. Mm. Och hängde mycket med dem när jag var liten. Och så sen, så här är det ju så. Man har ju liksom följt olika personer på bloggar och på nätet överhuvudtaget. Sådär, alltså, som också inspirerar naturligtvis. Men jag har nog alltid haft en liten täppa någonstans. Odlat. Mm. Odlat det jag själv gillar att käka liksom. Ärter, morötter och sen just det här med dill och persilja, det är alltid gött att hacka ner och ha i frysen. Mm. Du, fyller odlingen något annat syfte för dig i ditt liv? Ja, delvis då. Det är nog inte bara odlingen utan det är nog utomhusvistelsen överhuvudtaget. Ja. Det är, jag vistas ju jättemycket i naturen. Mm. Det är liksom, det är mitt sätt att ladda batterierna. Mm. Det är liksom... Jag brukar kalla det för att jag sitter i skogen och tomglor ibland sådär. Mm. Men precis lika social som jag kan vara, lika stort behov har jag av att vara ensam. Liksom. Och då tycker jag att skogen är liksom, och naturen är bra. Mm. Och då... Eller gå och vattna i rabatterna hemma. Ja, rensa ogräs kan vara väldigt rogivande också. Mm. Mm. Ja, jag får tacka så fantastiskt mycket Kerstin för att vi fick komma tillbaka hit till dig. Jag är superinspirerad och börja odla hemma själv. Jag kommer börja i en kruka. Ja. Kanske till nästa år att jag kommer ha två krukor. Mm. Vem vet? Mm. Jag hoppas att ni som har kollat på det här också har hittat lite inspiration till att komma igång med era odlingar. Mm. Jag ska försöka hitta något annat roligt som vi kan komma till Kerstin och få mer kunskap om till nästa gång. För jag vill jättegärna komma tillbaka hit. Ni är välkomna, vi ska försöka hitta på något skoj. Kul. Då säger jag tack för idag och på återseende. Tack.